I höst jobbar Cabaret Lorensberg mot ett nytt koncept. Artisterna som förut serverade maten kan nu enbart koncentrera sig på underhållningen, och showen beskrivs som kitschig, lyxig, magisk. På fredag brakar det loss. Vad är det vi kommer få se? Vi kommer få se en härlig, salig blandning av musik, en färgkavalkad av kläder och humor, magi och bra musik och bra framförande. Vad har ni hämtat inspiration? För det första från 1700-talet blandat med 80-tal, som blir en härlig krock. Och sen så letat i våra gömmor in i våra skumma hjärnor. Lite roligt. Det handlar om ett gäng människor, baroner, baronessor, hertigar, hertiginnor, glädjeflickor, som samlas på ett slott. Och vad som händer under kvällen där, det är det man får se i showen. 1700-tal och 80-tal, hur går det ihop? Ja, det är en bra fråga. Det blir lite så här Ziggy Stardust på speed med korsetter och ja, jag vet inte. Det är väldigt roligt i alla fall. Vi blandar ihop det och gör det väldigt galet bara. Men det finns en liten röd tråd där för de som är intresserade av att följa med, så finns det absolut. Det var första genomdrag med peruk idag, så det var väldigt mycket hår överallt, kände allihopa. Ni har premiär på fredag, hinner ni bli klara med allting? Ja, det så är, känner vi jämt, men det ska nog gå. Det går, tror jag. Vet jag. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it.